Ska med, så kör vi. Villa Lidköping, Hammarby. Hammarby börjar med boll. Karlsson droppar den i rätt läge där till Broberg. Tar avslut utifrån. Och Birgersson klarar returen här i mål. Sävström faller och det är straff för Villa Lidköping. Birgersson. Och slår den här straffen för 2-0 hemmalaget. Också, det är Västerås mot Vetlanda. Där står det 4-3 när Villa Lidköping anfaller på det här sättet. Och Kristoffer Edlund gör... hittar fram en bra passning och sen är bra spelat fram till Jansson. Och Hammarby reducerar till 3-1. Bollen till slut, behåller den inom laget för Villa Lidköping. Här är det Sävström som letar och letar och letar och hittar Johan Löfstedt som gör 4-1 med hemmalaget. Där Felix Persson. Här är en passning som går rakt till Joel Broberg som sätter den där till Gustav Friman. Lyftet fram till Augustsson och vilken nedtagning och vilket avslut. Och vilket klassmål, det är 6-1 Villa Lidköping. Och den där går in i mål. Ja, den går in i mål. Och det är 7-1 för Villa Lidköping. Vi hittar en reducering här på den här hörnan. Det är Rimgård som spelar bollen vidare. Och så är det en variant som är riktigt bra. Men man får ju inte in bollen förrän där. Och frågan är om det är Jansson eller Gilliam som är sist på den. Med siffrorna 7-2. Siffror som hade kunnat varit något mål större. Samtidigt som Villa Lidköping själva hade kunnat sätta in mer än två också. Det var som sagt två duktiga målvakter i den här matchen.